Laudetur Jesus Christus, mina vänner. Torsdag morgon åker jag som vanligt till SOK-kansliet. Men idag det är ovanlig dag, alltså 8 december, och befläckade avlelse. Marias obefläckade avlelse, Immaculata Conception. För oss franciskaner är det en jätteviktig dag, eftersom på den dagen varje av oss avlägger sina eviga löften. Idag det är 9 år när jag har gjort det med mina medbröder. Men Immaculata Conception, alltså Jungfru Marias utkårelse och fullkomliga renhet. Den högtid är, man kan säga, varken förväxlas med Jesu övernaturliga tillblivelse som firar vi 25 mars eller Jesu Kristi födelse 25 december. Alltså någonting som är naturligt i Marias år, man kan säga. Varför just den här dagen, alltså 8 december 1854, påven Pius IX genom bullan i Ineffabilis Deus sade att Maria blev från den första ögonblicket av sitt liv, sitt tillblivelse, genom en enastående nåd och särskilt privilegium var, man kan säga, av Gud den allsmäktige, var fri från alla synder, alltså arvsynden. Så hon behövde inte dop, man kan säga, i parentes självklart. Från första ögonblicket av sin tillblivelse hade hon inget arvsynd, eftersom det är också något naturligt. Alltså Jesus, Guds son, kan inte komma till jorden av någonting som var oren eller synd att göra. Därför Gud har redan, man kan säga, förberett vägen för honom genom helige Guds moder Marias ja, låt ske med mig som du har sagt. Från första ögonblicket av sin tillblivelse Maria var fria från arvsynden. Men vad är det arvsynd? Alltså arvsyndet, det är den första synden som våra föräldrar har gjort, alltså Eva och Adam. Och den här synden i paradiset, det kommer från människa till människa. Vi är föds med den här synden. Och dopsakrament raderar, alltså genom dopet får vi är fria från arvsynden. Genom dopet Gud bjuder oss till kyrkan, ger ett nytt liv, på en gång ett nytt liv. Vit karta, vitt papper. Hela livet, man kan säga, börjar från början. Så mina vänner, den här dagen 8 december är en viktig dag för de som tycker om Maria, Guds moder, eftersom just på den här dagen ser vi att Maria var redan, man kan säga, inskrivna i Guds plan. Hon var utvald från Gud. Och vi ser också att Gud hade så stor
förtröstan, tillit, att Maria ska bli den utvalda. Alltså Gud är Gud och han gör inte fel, han är inte felaktig. Så han visste från början att Maria ska vara den här kvinnan som ska föda hans son. Men kanske i någon annan värld kunde hända något annat sak. Nej, det var fel. Alltså, vi har det som kallas man eget vilja. Maria var inte tvungen, alltså Gud programmerade inte henne från början. Nej, Maria kunde säga som vanlig kvinna, nej, jag vill inte bli Guds moder. Men hon sa det, ja, låt ske med mig som du har sagt. Om dessa ord jag ska prata lite mer på söndag när vi ska meditera över den andra delen av Angelus bön, just låt det ske med mig som du har sagt. Så låt oss be idag genom Marias förbön till Gud och tacka Gud för allt som vi har fått från honom. Vi är utvalda människor. Vi är Kristi lärjungar. Han har valt oss att vara Kristi lärjungar. Missa inte det, mina vänner. Men gör allt som stämmer med Guds vilja, som Maria har gjort.